Nåja, Markus, vad gör en regiassistent? En regiassistent har en ganska spridd arbetsuppgift. Det handlar dels ganska mycket om planering, struktur och organisation. Men det handlar också om att hålla reda på vad skådespelarna gör på scenen så att vi har koll på det mellan repetitionerna, vad vi har ändrat, var vi befinner oss nu liksom, och hur vi tar oss vidare. Så. Ja, men hur den minne ska man utveckla då för att komma ihåg allt det där? Ja, det själv så antecknar jag för att komma ihåg. Yeah. Så det är mycket anteckna för allt går inte att komma ihåg. Och sen så får man också lita väldigt mycket på skådespelarnas eget minne. Jag gör mycket små stolpanteckningar bara så för att komma ihåg den råa bilden, liksom en form av översiktsbild. Mm. Och sen får folk komma ihåg detaljer, viktiga detaljer, scenbyten och när saker och ting kommer, sånt skriver jag upp. Men jag går inte in på alla detaljer. Det kan man inte. Jag antecknar inte. Nå, nu är det liksom 4 veckor till premiär ungefär. Så hur ser det ut med ändringar? Nu blir det mycket ännu ändringar. Jo, men så blir det. Föreställningen är inte klar förrän vi kommer till premiär. Ibland så har man gjort ändringar efter premiär också. Föreställningen, det är det som är charmen med teater, att det lever. Att det är inte att man filmar och sen så har man en klippning och sen så har man en färdig film. Utan det är ett levande material och föreställningen varierar också emellan. Men där vi befinner oss nu, vi har en form där föreställningen finns. Men sen så kommer det vara ändringar för att få det att bli så bra som möjligt. Och det kommer ändras fram till. Till sista speldag säkert. Du kommer ju själv också att sjunga i den här kanske, eller hur? Jo, jag alternerar som Herodes och Pilatus. Precis. Så hur gör du då? Hur delar du upp din tid mellan det här regiassistentskapet och den här understudy-rollen, alternerande rollerna? Där delar jag egentligen inte så mycket, utan jag är assistent väldigt mycket. Och sen så låter jag Valtteri och Dick som gör rollerna i original göra jobbet väldigt mycket. Och sen så följer jag den formen de har satt, men tillför mitt eget till det också såklart. Sen är jag ju med på alla repen så att jag kommer med förslag också vad jag tycker om scenen såklart. För jag kan inte hålla tyst. Nej, just det. Men repar du själv också? Får du ändå repa också? Eller är det bara så att du... Nej, alltså lättast är just nu där vi befinner oss att de repar så jag kan göra mitt jobb som assistent också. Men sen nu när Walter har varit borta den här veckan och varit nere i Tyskland och jobbat och Dick som teaterchef behöver ju också vara borta ibland så då hoppar jag in såklart och tar det. Så då tar jag varje chans jag får för att också såklart vara redo när det sen gäller.